Välkommen till en ny video, jättekul. Jag hoppas ni mår fett bra. Idag är det dags. Vi ska dra till Göteborg idag, jag, Theo och typ 10 andra. Det är torsdag idag, vi ska dra till Göteborg. Och vi kommer stanna där från torsdag till söndag. Och det är Summerburst och det kommer bli sjukt jävla fett. Ni kommer följa med på allt, den här videon kommer bli fett lång. Ni ser redan hur lång den är, men jag tippar på väldigt lång. I alla fall, vi ska möta upp lite folk. Vårt tåg går om typ några timmar. Så vi ska bara strosa lite stan, bränna lite timmar och göra lite roliga grejer. Glöm inte att lämna like på den här videon, prenumerera på kanalen nya så... Let's go! Så något som är jävligt viktigt när man ska på en festival som Summerburst, det är musiken. Man måste ha en högtalare och liksom värma upp med, eller hur? Ja, verkligen, verkligen. Så vi ska ha en högtalare på rummet som vi bara måste dunka lite med. Ja, men du vet, så här på tåget så man bara livar upp stämningen lite grann. Så vi ska in på vänpallen här och köpa en högtalare, tänkte jag. Så får vi se om vi hittar något bra. Daniel är med sig en högtalare, men jag tror inte på att den kommer vara nice. För man kan inte lita på Daniel, så vi går in här och kollar nu. Ja, nu har jag den i väskan då, men jag köpte en högtalare, en JBL, vad heter den? JBL Spire A4, ingen aning, skitsamma. Jag tror Daniel har en liknande, men det här är typ nya versioner. Den är fett nice, jag tycker Daniel är sjukt nice. Jag har ju en stor högtalare hemma, men jag vill bara ha en lite mindre som man kan ha på stranden och sådär. Så jag kommer ha den här i sommar också, så jag känner så här, lika bra att köpa nu. Så nu har vi en högtalare, nu kan vi rave lite på tåget på rummet och bam bam bam, som man liksom taggat till lite. Och nu inväntar vi tåget som går om typ så här 4 timmar. Åh, greven! Ja, en mobil, tack. Ja, varsågod. Ja, tack så mycket. Vi sitter och chillar i Kungsgården nu. Tåget går om typ så här en och en halv timme, eller? Ja, typ. Nej, jo. Fan, en timme typ exakt nästan. Ja, men en timme exakt typ. Så vi sitter bara softare i Kungsgården här. Linus ska inte med. Cornelius ska med. Ja, inte den här gången. Cornelius ska med. Han är på väg hit, så vi softar på han bara. Men vi sitter och chillar, det är fint. Värde som fan, så vi bara tänder lite in i det sista. Vi ska sitta på ett lökigt tåg sen i 4 timmar och typ så här 4 timmar och 50 minuter, tror jag. Så vi får lite tänder innan man drar iväg, så är vi klara för GBG. Så det är väl det, ganska jävligt skönt. Ja, det är jävligt nice. Det är jävligt nice. Vårt tåg går om typ så här 45 minuter och Cornelis borde börja komma hit snart, för han ska med tåget och han är inte här än. Så vi tänkte dra till Hemköp, köpa lite gott som har på tåget. Det är ändå en lång resa, för det är ingen snabb, det är typ snabbtåg, men det är ändå lång tid. Ja. Så mot Hemköp, köpa gott och invänta Cornelis. Sen är det mot GBG! Tjena, nu har vi varit och handlat lite gott godis. Vad blev det till? Det var 2 vatten, S-märken och djungelbroll. Ja, alltså jag är inte riktigt för godiset, men vattnet, sen har vi lite bars också med oss. Det är mitt vatten och Kasper. Det är ditt vatten, men jag tar lite, jag får inga vatten på typ 6 timmar. Men det är det jag köpt. Du får vatten av mig. Jag får vatten av Kasper, tack. Greven. What up, alltså. Han är så jävla taggad, det är. Han bara kom hit springande och bara slog sönder mig typ. Alltså, shit, vad händer? Tåget går om ungefär 20 minuter, så vi står där i TC och bara lökar sönder. Så nu ska hela gänget dra för honom nu. Någon måste vara kvar i Stockholm. Ja. Vi måste ta hand om det när vi är borta liksom. Ja, exakt. Ja, nej, men skitsamma, vi drar till GBG, har det jävla bra så... Ja, då var det där. All right, vi är på tåget nu och nu är alla här. Nu ska... Ja. Vad är du här? Jag ska... Han ska med. Jag trodde det ett tag. Ja. Tyvärr inte. Linus ska inte med, men vi andra kommer ha jävligt kul, så... Vi får se ett format. Linus har vaktat Stockholm mot oss. Hej då, grabbar. Det var bra. Fel hand. It's been a long day. Va? Vem är där? Vad gör de nu? Vad gör de nu? Ja, vi sitter nu på tåget och vi åkte en bit. Men jag vet att Daniel och Julle, de skulle flyga till Göteborg. Så jag vet inte riktigt hur det går för dem. Vi kollar hur det går för dem. Vi är de sista som ska båda nu. Vi måste i alla fall dra dit, så det finns inte så mycket update om Juno har köpt att dricka och vi är på Arlanda, vi ska in i flyget nu, så vi ses där inne. Ja, vi sitter faktiskt på flyget nu, vi ska lyfta snart, vi väntar helt enkelt på att planet ska tanka, så flyger vi snart i luften med vingar och motorer och Julle. Julle McDoo. Nej, jag bara skojar, men vi ses snart. Hur går det för er? Har ni kommit fram till Göteborg eller är ni sitter på väg att rulla in? Ja, sitter ni i en jävla tågkö. Har ni era lok förstört eller går det för er? Nej Daniel, det är inga elfel eller någonting här. Så det är, tåget bara rullar som det ska. Så vi är snart framme, vi är Skövde nu faktiskt. Så det är inte lång tid kvar alls. Så det rullar på riktigt bra, vi är framme snart. Så syns i GBG. Yo, what's up, vad händer? Så vi sitter på tåget just nu mot Göteborg. Men problemet är att han här har börjat sova. Brorsorna sover alltså. Båda två ligger och sover just nu. Så jag och Corey sitter och spelar lite Ventia här. Ja, vi sitter och delar lite här, käkar lite bonken.
Vi har lite bars här också. Lite bars. Så. Men ja, han är ju tryvecken just nu alltså. Klockan just nu är 20:06, men... Vad fan är det här? Vad fan är det här? Vad jävlar? Liten kille. Okej. Hey, yo, vi är framme. Fan vad nice. Jävlar, äntligen. Det tog bara 2500 timmar ungefär. 2500 timmar ungefär. Jag fick alltid säga det. Som det tog för isen och ranka global på CSGO. Vi ska möta upp alla våra polare. Och man kan tydligen hämta ut sina samarbetsband idag redan. Så vi tänkte göra det. Typ nu direkt. Sen blir det dra till hotellet, checka in och så vidare. Men fan vad skönt. Det är skönt vad, eller? Det kommer bli så jävla bra. Wow. Taggad? Ja, som alltså. Wow. Vi har sett fram emot det här så länge, flera månader. Så jag är riktigt taggad, det kommer bli så jävla nice. Hej, kolla vilka vi träffar! Tjena! Hype upp lite! Vänta! Men, vad händer? Det här, alltså vi kommer fucka ur. Vi kommer fucka ur. Jag har varit sådär i typ 3 veckor, alltså jag skojar inte. Vi väntar in Adrian nu, han kommer från Skåne. Så, ni vet Adrian från Skåne, jag var ju hälsa på honom för inte så jättelänge sedan. Så han kommer om typ så här. Nu tror jag hans tåg kommer, eller om typ 1 eller 2 minuter. Så vi väntar in han. Och sen, fan nu är vi ganska många samlade. Men det kommer typ 10 till, alltså jag skojar inte. Bra, jag saknar dig. Jag ska bara känna. Alla är samlade, nu är det ingen som saknas. Alla är framme i götet. Och vi ska dra ut våra samarbetsbiljetter nu. Så nu är det utan tisha, jag har aldrig sett dem med tisha. Jag har aldrig sett dem i kortbyxor, jag snackade om det innan faktiskt. Det här är det veganväska? Kolla här, kolla. Kolla kaggen. Vad fan, ingen sladd där, vad vänder jag om? Gör lite pirouetter. Vad kör jag? En snurr runt. Nej, jag menar med, jag ville se sladden, men okej. Vilken sladd? Ling, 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 ling. Här har vi Robin. Ling, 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 ling. Är det bara? All right, vad är det som händer? Vi har hämtat ut våra biljetter nu, bam. Dock, vi fick inte premiumbiljetter, vi skulle ha premium. Det är 20-årsgräns på premium, men jag har ju samarbetat med Sunburst grejer och de hade snackat med Live Nation som engagerar det här och grejer. Och det är tydligen bara en rekommendation, så vi skulle få komma in ändå. Men tydligen så vägrade de ge oss premiumband och bara nej, det går absolut inte. Så vi fick bara vanliga. Så det är lite tråkigt, jag ska höra med imorgon om det går att lösa någon premium. För det är de har sagt att vi ska få liksom. Så det tycker jag är fett onajs. Alltså jag tycker det är jobbigt. Så vi har de här nu i alla fall, och i värsta fall så, ja, i värsta fall, då får vi de här. Ja, det vore nice av premium, det vore faktiskt nice. Men vi ska vara nöjda, det finns folk som inte har... Ja, det finns folk som inte får alls liksom. Så jag är nöjd med det här, men som sagt, det vore bra med premium så... Nu drar vi till hotellet. Okej, vi har checkat in på hotell och nu ska vi kolla rummet ut. Jag tror det ska vara lite ganska stort. Ja, ah, men vad fan, det här är mysigt, eller? Lite vandrarhemkänsla, eller? Det var det, absolut. Men vad fan... Ja, ah, men det här är konung liksom. Vem sover där? Jag tror kingen sover där. Jag tror men vi sover här. Här sover någon. Jag sover jag! Nej, oh, flytta på dig, Julian. Jag tar dig skorna. Jag tar den här. Ajt, men där är vårt rum i alla fall. Det är, vänta, badrummet är i... Det ligger... De direkt liksom. Har vi dusch. Snack! Yes, vi dusch! Det här är bra, det här är stort. Yes. Ajt, så här ser badrummet ut. Det är lite hemtid ändå. Så. Mm. Right. Vi ska bara sova här under Sunburst, jag är glad. Det fanns typ inga hotell i Göteborg, alltså det här var typ det sista som fanns kvar. Och det var tur att man kunde ha många bäddar här. Så 7 bäddar har vi, ding ding dong, ching chong. Det är så att vi har en så här lite lyxigare säng med 2 bäddar där. Och så har vi så här 2 våningssängar där. Och man vill ju hellre sova här liksom. Så jag dök en plats här direkt liksom. Du har ju löst biljetter och allting. Jag löste biljetter till boysen, så då får jag en plats här, känner jag. Ja. Tack, tack. Nej, men så det är en säng kvar här, en nice. Och det är den de ska kriga om. Så ni ska köra vad då? Spin the wheel. Spin the wheel. Så ni har skrivit upp allas namn där som ska tävla om en säng. Och den som den får den här sängen. Så lite musik så kör vi igång. Vänta. Tjena. Kör. Fitta! Jag ska sova där bara, sen jag tar den platsen. Oh way, oh shit. Nej, men god morgon folk, nu är det fredag, idag är det fredag, idag det är fredag. Idag händer det, det är Summerburst och let's go. Let's go, vad gjorde vi igår kanske ni undrar, för jag filmade inte någonting igår kväll. Vi drog ut till en förfest typ, eller till Summerburst, det är ett samarbete tillsammans typ. Exakt, de har ett samarbete, en klubb som heter Push. Jävligt kul var det igår, det var jävligt nice där. Men så där hängde vi igår, softa, det var fett kul. Så vi drog hem typ ganska tidigt, vid 1 typ, ja, eller? Ja, 1 typ. Så var bara med softa liksom. Så det var fett kul. Men grejen är så här, jag har hållit mig nykter i 11 veckor nu. Det är ändå rätt bra tycker jag. Alltså, jag har precis fyllt 18.
ändå hållit mig nykter i 11 veckor. Jag tycker det är rätt bra. Och jag har liksom inte druckit på 11 veckor. Men idag blir det ändrade planer. Idag jävlar, idag, nej det ska vi inte göra. Nej. Men jag har gått ut och grejer flera gånger nu när, under de här 11 veckorna. Men jag har aldrig druckit. Så det är första gången idag. Så hoppas att jag inte bara får värsta jävla... När man inte druckit på länge. Exakt, när man inte druckit på länge och sen bara dricker, då blir det så här bam, värsta smällen. Så vi får ta det lite lugnt. Men i alla fall, Sunburst idag, fett taggad. De andra boysen är och käkar. De har käkat till och med frukost. Vad är klockan? Den är så mycket som 11.20. 11.20, det är inte mycket alls. Jag sover inte så mycket natt, typ 7-8 timmar. Okej, 7 timmar, det är lagom. Men vi ska i alla fall dra och köpa någon frukost nu. Och sen, det är väl planen. Sunburst öppnar vid 3, så det öppnar om 4 timmar. Så går när jag och Anton på väg hem från den här klubben. Då stannar vi vid något ställe som heter, vad heter det? Quick Food. Ja, det är det. Nej, det är inte det. Det är inte där. Det är inte där. Men vad fan, det här är det. Bang. Ja, här någonstans. Men berätta lite. Baguette. Ja, baguette, någon såhär, ja. Men vad är grejen med såhär detta? Det här är grejen att alla dricker kostar 10 kronor styck. Spelar ingen roll vad det är för dricka, alla dricker kostar 10 kronor styck. Och en baguette, en stor jävla baguette med skagenöre, det kostar 30 kronor. Alltså. Du kan ju ta andra, du behöver ta skagenöre, det finns en massa andra grejer också. Så allt är så jävla, okej, det är mycket folk här inne. Jävlar. Tjena. Men vi går i alla fall in och käkar lite frulle. Det blev köket, en skagenmacka och en aloe vera. Tjena. Vad tror du? Vad tog jag? Räksalladsmacka. Nej, vad fan, det är typ godare. Ja, jag sa ju det. Nice. Ja. Ja, tjena. Ja, vi ska hitta någon plats vi kan käka där på. Du är barfota i stan, eller? Ja, du, jag tappade precis på en glasbit. Glasbit, jag fick den rakt upp i... Alltså, det gjorde du inte alls. Jag vet inte, bara... Ja, alltså det är helt sjukt varmt. Jag kan inte gå med skor. Det ser ut som att jag är en jävla luffare, men... Ja, det har ingen luffare i alla fall. Ja. Så att, tjena. All right, vi är inne i Nordsjön nu och jag ringde Theo. Jag vet inte vem som var där, det ringde, jag hörde det ringde. Ja, det är sjukt. I alla fall, Theo och de andra, de är framme på hotellet nu. De drog tillbaka till hotellet, de kom fram nu. Och vi har gått från hotellet till Nordsjön. Det tog typ halvtimme typ, mer, 40 minuter nästan. Så vi har gått helt onödan, så... Ja, vi är här nu för att känna bara softa runt. Liksom. Exakt. Ja. Träffa lite folk som ska på Sunburst. Köpa lite glass. Ja. Eller inte, vi får se. Tjena! Tjena! Kings! Då är det då Sunburst och vi är helt jävla startklara för att gå in på Sunburst och bara dricka så jävla mycket alkohol och leva gott. Absolut. Vad skulle du rata? Det här är en snygg outfit eller? Det här är snygg outfit. Tack. Är det snygg? Tack. Han kommer vara så på Sunburst. Wow, det är fucking varmt på golvet här. Ja, det här är helt sjukt. All right, så nu på Sunburst och jag vet inte, jag har varit nykter i 11 veckor, jag har försökt hålla det, använda ut så här gymmet och sådär. Men, idag så ryker det tyvärr. Sen efter Sunburst så tror jag det blir det, då blir det nog nykter ett tag till. Men 18 plus, all right. De andra är lite, det är några där bak och det är några där framme. Och vi ska möta upp några där vid Sunburst, så vi är på väg nu. Och de har öppet redan så vi ska bara, jag vet inte vad som händer. Men jävlar alltså, det känns lite rippen då att bryta den här streaken, jag tänkte ha den länge. Jag var fan nykterist alltså. 11 veckor är riktigt bra. 11 veckor. Ja men alltså, Sunburst, alla dricker, jag pallar inte gå nykter liksom. Så är det. Men fan, nu är vi taggade. Let's go, skål. Taggad? Skittaggad alltså. Jag är taggad som fan. Lite hype då. Let's go! Vi är just nu och vi hämtar våra Sunburst glider. Det är så här en obligatorisk grej tydligen. Så, ja det är klart. Just det, vi har ju då vanliga band, men... vi ska möta upp en kille som heter John nu och han skulle tydligen lösa premiumbiljett till oss, premiumband till oss ändå. Så det är sjukt nice. Vi är just nu och jävlar, vi är så jävla nice här. Vi öppnade väl upp så här 10 minuter sedan så det är ingen här inne just nu. Men alltså kolla bara main stagen. Det är helt sjukt. Tjena allihopa, jag vill bara säga att den här helgen, den kommer spåra totalt. Den kommer bli mest sjukaste helgen jag har filmat i hela mitt liv. Jag och Kingsen här, vi kommer explodera hela Göteborg och leva livet som aldrig förr. Vi ska leva livet och jag hoppas att ni njuter. Peace! I2K är RMMs. Heter det? Grupp liksom, det är deras band liksom. Deras band, Tjinglingling. Så de går och spelar på Garden Stage nu, de är live just nu.
Ja, vi är på väg dit. Vi är på väg dit. Vi ska supporta dem. Så följ med. Tingling. All right, så nu har vi fixat våra premiumband, så let's go. Är vi taggade eller? Nu kör vi! Vi är taggade! Äntligen alltså, det känns lite sådär när man vet att man ska få premium. Har sett fram emot det i typ så här 3 månader, sen bara, det får bara vanliga. Man bara, okej. Alla har premium förutom Julle, men de skulle fixa det om en liten stund. Så skitbra. Det är bra. Det är godkänt. Han är bättre. Kan du säga det? Ja, ensamma. Fan, vi skulle gymma. Men vi måste göra det. Det spikar vi. Jag gjorde det senast idag. Det kommer bli fett som fan. Ja, det kommer bli fett som fan. Jag vet att han har grymma tuttar. Han har grymma tuttar. Vad säger absorna? Åh, jävlar. Alltså, Alvin, han skrek, han bara, Jannes son! Vi är på väg till rummet nu, eller vi är typ utanför här. Ja. Vi ska lämna våra camps nu. Så vi kan, klockan är prick 6, 18.00. Klockan är 18.00, vi ska lämna våra kameror. För det går inte att liksom gå ut med kameran där inne och liksom. Det är jobbigt. Det är, och liksom, man kan inte rava samtidigt liksom. Man vill lite kul. Man var lite kul och man kan toppa runt med en kamera i handen samtidigt liksom. Så vi ska till rummet nu, lämna kameran, så får ni se mycket mer imorgon. Hallå! Tjena! Är det här såhär Summerburst Aftermovie liksom? Exakt, det är sånt. Det är det. Fan vad gött. Får jag vara med här nu då? Ja. Tjena. Jävlar vilken blå tunga. Vad fan var det där från? Vad kommer det från? Små sura. Shot. Jag är nykter. Där säger vi god morgon, gott folk. Jävlar, vad är klockan? Typ ett. Klockan typ ett och jävla vilken kväll det går, det var fett kul. Eller? Ja, fy fan, jag kom tillbaka klockan 6 typ. Ja, de var ute och festade som fan. Jag och Anton och några andra, vi drog till rummet sen. Jag hade jätteont i huvudet. Jag hade ätit dåligt och så vidare igår. Men ja, det är en ny dag och sista dagen. Och idag kommer Martin Garrix till Hardwell och bla bla bla. Vi är taggade. Vi är taggade. De börjar redan. Och vårt typ hotell var på, det är helt sjukt. Det är som hela skolan var såhär. Alla bara ungdomar överallt. Kolla. Alla bara festar överallt och det är sjukt nice. Just det, man ville vara med i vloggen var det va? Jag vet inte om vad vi vill vara med. Hej hej! Ja, nu är det Raver. Känner jag mig innan Summerburst? Ja, det får vi se snart. Ja, shit. Vi börjar tidigt här, klockan är ett. Summerburst börjar inte först klockan 3. Den här. Ja, det är helt sjukt. Folk börjar tidigt. Det är
käkat lite frukost här då. Så det är väl typ det vi har gjort. Jag vaknade faktiskt upp och kände mig lite sjuk. Grejen är att alla på vårt rum som är med är typ sjuka, förutom Anton typ. Så alla låg och hostade på mig i natt. Jag har vaknat upp och är typ sjuk nu. Men det hindrar mig inte från att festa lite på Summers. Så Såja! Det är sjukt! Robbans röst alltså. Ja, Robban, han mår inte bra. Du bara snor mat. Ja, men jag måste värma upp. Varsågod. Ja. Men vända! Du skickar på helvete sen, va? Va? Nej, jag vet inte vad som händer, men man tar mat ur den. Tydligen. Det är så jävla hundar, va? Jag älskar mat, det är så jävla gott. Mat är gott. Åh, vilken skönhet. Oj, alltså. Det är viktigt med käk innan man ska dricka, eller vad säger du? Det där är klassiskt. Ja, det är väldigt viktigt. Gotta stay hydrated, bro. Ja. Åh, vad nice. Det är viktigt. Ska vi dra en taste här? Ska vi dra en taste? De är fan slicead allting. Den är slicead alltså. Ska vi dra en taste? Eller? Ja, det är den. Vad nice. Oh ja. Den var bra. Oh ja. Underbart. Ja. All right, vi står utanför Sunburns och det är dags igen. Folk är taggade. Nu kör vi. Folk är taggade. Vilken kör nu? Jag tror det är Vidlän kör nu och de har ju träffat ju. Så det blir fett nice. Han sa att vi skulle basha. Jag vet inte hur det blir med det där. Men... Gillar du bash? Ja, nej, inte jättemycket, men jag känner mig att bara softa med dem. Ja. Det är det jag vill göra. Nu rullar vi in på Sunburst, har jävligt kul. Det öppnar upp typ så här 2 timmar sen, så lite sena, men vad fan. Alla drar typ in nu, så ja. Häng med. Tjena, nu vet inte jag när vi filmade senast, men vi kom inte in med kameran först. Nu blåser det mycket, tror jag. Ja. Vi kom inte in med kameran först. Man får tydligen inte filma de värsta så här hårda reglerna. Så en vakt tog ut oss och det blev taxen för oss. Vi fick inte filma där inne, så de tog ut oss och vi fick inte gå in liksom. Men... Vi löste sån här. Tjena. Så nu får vi foto och filma där inne. Så let's go, nu drar vi in. Det är lite onajst det där när de säger sådär, eller hur? Ja, det blir irriterande för man är inställd på att man ska komma in, få sitt band och ha kul. Och så bara, nej ni får standardband och så här, bara vi ska lösa det. Och sen bara, ni får inte ha med kameran in. Och det blir bara en process som är jätteirriterande. Det är ganska irriterande, men skitsamma. Nu har vi de här. Så... Martin Garrix crew åkte precis in här. Ja, sjukt. All right, vi är inne igen. Eller ja, vi är egentligen inne nu. Det tog lite tid, men... Let's go! Nu, jag vet inte bara vad som händer, men vi ska bara gå runt och soffa lite. Then he does the punk dance. Ja, jävlar, vi står till den här vid scenen nu. Jag vet inte hur viktigt vi kom in här, men vi bara softar. Det är nice. Hur mår ni? Vi är i studion. Klara. Man är sliten. Man är sliten. Man mår som man mår. Det är helt sjukt. Vi är klara med Sunburst och helt ärligt, det var jävligt kul. Alltså jag hade riktigt kul. Det var nöjligt. Vad tycker ni? Det var det bästa. Det var nice. Tack som fan till, vad heter han? Jag vet inte fan. Han som gav oss de här. Ja, stort tack. Vi skulle inte kunna filmat det in utan honom.
Nej, så stort tack, stort tack. Alltså helt ärligt, ingen bakis, ingenting de här två dagarna. Bara, nu är jag sjuk. Jag blev sjuk, ja då alla andra är sjuka, du vet. Vänta, bakis, har du druckit? Nej, Julle och Daniel, de låg och hostade på mig hela natten igår. Varsågod. Så tack. Så jag vaknade upp och var sjuk liksom, så det var ju lite sådär. Men vad fan. Skitsamma, nu har vi checkat ut från hotellet, vi är på väg till Nordstan och ska käka lite. Jag och Anton har käkat frukost. Time for haffa gus again, guys. So probably I can think that we can haffa this gus. So if we ask them out. Tror jag kan få adda er på Snapchat? Ja. Kan jag få lägga till er på Snap? Schysst. Det är bara att köra stenort. Nej! Jump right now, för fan. Bara, ska jag köra galet nu? Ja, vi sitter och väntar på tåg nu. Det ska gå om typ så här en timme tror jag. Så jag satt mig här och bara softa. Jag är så jävla död alltså. Jag är så jävla slut. Helt ärligt, jag har varit där 4 dagar nu och jag var rädd att jag skulle bli sjuk till Summerburst. För jag har inte varit sjuk nu på typ 3 månader, vilket är helt sinnes. Om ni känner mig rätt, då vet ni att jag blir sjuk ofta, så det är nice. Men jag blev istället sjuk under Summerburst, men vad fan. Ditt tåg går om typ en kvart. Om typ en kvart går hans tåg. Så vi ska lämna av Adrian här vid centralen. Och sen ska vi bara softa där. Vänta en timme tills vårt tåg kommer. Det är lite skönt för vårt tåg hem tar bara 3 timmar någonting. Typ 3 timmar exakt. Så det är inte 5 timmar som vägen hit. Det är jävligt skönt. 3 minutes until we will get out of fucking here. So we are going to Stockholm, not on us, me, because I'm from Gothenburg. And talking English here in Gothenburg. But the thing is, these people, Tudor, Cornelius, Casper and Seymour, will get to Stockholm again, home, sweet home, I will tell you guys. I love you everybody. I will suck a cock. Goodbye. Nu ska vi in på tåget här. Vagn 12, långt åt helvete var det. Jag ska in här, göra min grej. Och så syns vi i Stockholm. Tjena. Okej, tjena. Så vi sitter här på tåget just nu. Grejen är, Asien fungerar inte. Vi sitter här. Samuel har slocknat, vaknar precis. Greven sitter här och lakar. Fjärde sitter här och lakar. Jag sitter och lakar sönder. Det är på riktigt typ så här. Ingen mår bra. Nej, ingen mår bra. Jag kommer dö. Alltså jag kommer hoppa av tåget och gå hem. Det är så extremt varmt på det här jävla tåget just nu, så det är ju fan inte ens kul. Det är som att sitta i en bastu. Det är som att sitta i en bastu på riktigt. Så frågan är om vi kommer överleva det här i ungefär 3 timmar nu, eller om Asien kommer börja fungera och det kommer vara frid och fröjd. Men vi får se. Okej, ytterligare uppdatering nu då. Tåget är försenat 1 timme. Vi sitter fortfarande i en bastu. Alla här verkar hata livet helt enkelt. Och det gratis vattnet som de gav ut har tagit slut. Det har varit ljummet, det har bara sugit. Jag och Samuel tvärslockna igen. För det är så jävla förjävligt på det här tåget just nu. Vi är framme i Stockholm om ungefär 1 timme. Tjena, vi är äntligen framme i Stockholm. Det tog väldigt lång tid, längre förväntat, och jag har aldrig mått så dåligt under en resa. Kommentarer? Det suger, helt enkelt. Försening med ungefär 1 timme, en och en halv ja, timme. Ja, det är inte det värsta. Det är bara typ en. Han är sjuk dessutom. Jag är sjuk, jag är allergisk, jag är trött. Och det har inte haft någon AC på heller, så det har varit som en bastu i 30 grader. Alltså när jag säger bastu, jag menar bastu. Ingen AC under hela resan. Jag har aldrig lökat så mycket i hela mitt liv. Det ska tydligen varit värre i vagnarna, längst bort dessutom. Om vi hade det jobbigt, då vill jag inte veta hur de hade. Nej, men nu, det regnar i Stockholm för första gången på typ såhär 3 år typ. Nej, men alltså helt ärligt, skönt med regn faktiskt. Åh, luft! Kyla! Luft! Åh oh, fy fan. Aldrig mått så här bra. Ja, verkligen. Det här är bland det skönaste det här på länge. Alltså jag tror inte ni fattar. Alltså att gå av den där bastun kan vara det bästa vi har gjort. Det ligger någon här framme. Vad fan? Vad jävla grabbar. Tjena grabbar, tjena grabbar. Tjena grabbar. Har du varit här sen du lämnade av oss? Ja men vad fan, om man skorna på, då brukar se, då är man som en okok lasagneplatta. Fan vad kul att se er grabbar. Ja asså, jävla Ernst det här. Jag är här. Hur mår ni grabbar?
Helvete. Härligt. Ja, men då blir det på med skorna igen då. Yo, så nu är det fan typ så här 4 dagar efter jag kom hem från Summerburst. Det här är sjukt. Jag sitter och redigerar vloggarna just nu. Och jag kommer till slutet. Och jag känner bara fan, jag gjorde inget avslut liksom. Jag filmar ingenting så här hej då liksom, tjena. En liten update då, vad hände efter Summerburst? Jag blev sjuk, men nu börjar jag befriska. Jag är nästan frisk nu, jag är lite så här snorig, lite hostig. Men annars är det nice liksom. Annars vill jag bara säga stort tack till alla som gjorde Summerburst, så jävla kul. För jag hade en riktigt jävla bra helg, alltså det var så jävla kul. Så tack till alla människor runt om och bara som var där och bara gjorde det till en så jävla bra festival. För jag hade än en gång riktigt jävla kul. Sen vill jag bara säga ett stort tack till alla som kom fram till mig och bara snacka, vill ta bilder eller bara vad som helst. Det var helt sjukt. Alltså det var helt sjukt. Jag förväntade mig inte där alls. Alltså verkligen inte. Inte på Summerburst. Det var helt sjukt. Alltså jag vet inte hur mycket folk kom fram och ville ta bild eller bara snacka. Det måste ha varit alltså typ närmare 1000 personer. Vilket är helt jävla sjukt. Så stort tack. Och om du tog en bild med mig eller bara vad som helst, jag vet inte, om du har kvar den, skicka den till mig på Insta DM. Det är kul att ha, så Instagram DM, skicka till mig där om du vill liksom. Sampo vet vad jag är på Instagram, in och följ också. By the way, löp lite bilder där från Soundburst och allt möjligt kul. Så in och följ. Och det var så sjukt, för det var väldigt många som kom fram till mig och bara, Samuel, du är min inspiration till gymmet, du är anledningen till varför jag började gymma. Och massa grejer. Och grejen är så här, det där är ingenting jag tänker på när jag filmar mina gymbloggar. Men det är så jävla sjukt att folk kommer fram och säger det. Och jag blir så jävla glad när jag hör det. Så det ska ni verkligen veta. Så stort tack till er. Och tack till att jag kom fram, tog bilder och allt möjligt. Bara snacka och bam bam bam. Så stort tack. Om du diggade videon, glöm inte att lämna like på videon. Och prenumerera på kanalen om du är ny liksom. Lägg gärna en kommentar också om du har varit på Summerburst innan. Eller om du var här på Summerburst nu i Göteborg. Så får du en fett bra gott folk, så hörs vi och syns i nästa video. Peace motherfucking out.